Hej, Sten Westman, Sverige Keima. Jag ska prata om ett projekt som handlar om spinodalt sönderfall i duplexa rostfria stål. Det är ferriten som sönderfaller i en kromrik och en järnrik fas, vilket skapar spänningar, vilket sätter gränsen för användningstemperaturen för de här materialen som är ungefär 250 grader i nuläget. Och det här är en fråga som ofta kommer upp. Man vill ju gärna höja användningstemperaturer. Man vill gärna få in de här materialen för att de är starkare än austeniter. Så att det här projektet syftar då till att dels sammanställa en guideline och även om man kan på något sätt häva den här försprödningen som då uppkommer under lång tid. Och det kommer att göras avancerade mätningar, vi kommer att titta på modellering och mycket viktigt, vi har faktiskt prover som är värmebehandlade väldigt lång tid tillgängliga. Annars, ja, i det tidigare projektet som gick på det här, där fick vi så att säga börja från noll, så att det är en väldigt bra förutsättning att de här proverna finns. Och det gjordes ett försök i utlutningen i höstas, men det här föll vad jag förstått på just det här med lighter, att det inte var den som uppfylldes. Så att det är lite grann bakgrunden till det här. Men ja, jag tror det räcker där. Och om det är några frågor på det här så finns jag tillgänglig där nere.